Mina damer och herrar, låt mig presentera min pappa Mattias på Jönsson the movie Freedom!
fish. Tricken nu är jag klar. Så helt var en vinnare för 40 sekunder sedan var jag en mega loser och nu är jag en vinnare. Alltså det är konstigt hur du kan svänga liksom. Lite grann. Det är jävla gött. Ska vi kolla på det här?